Alltså det är ju projekt överallt. Det är ju, vi har ju alltid att göra någonstans. Det är ju på vad vi hittar och ja, vad vi springer över för grejer. Det är ju det som gör det. Men nu handlar det mycket om att få till spelkvällen också. Mm. Och få till alla spelningar och se till att alla känner sig välkomna och känner sig trygga. Det är det som är viktigt för oss. Det är ju en levande stad, så det är det vi satsar på. Så kom hit och upplev. Vi kan inte förmedla det på bild, utan vi måste känna känslan. Mm. Hjärtligt välkomna till Jersey City. Det är så vad vi inte säger. Och sen så här också. Nej. Ha ha ha.